Hej och välkommen till Lundbergs filmklassiker. De kallar mig Magnus. Och jag kallas för Lennart av vissa. Jag heter ju det också, så att det är okej. Okay. Och idag ska vi ha apkul, va? Jajamensan, kungligt roligt kan man ju också säga. För vi ska nämligen ta upp filmen King Kong. Från 1933 då. Och det är väl en liten pärla ändå, eller vad säger du? Ja, alltså det är ju en gammal klassiker då. Så, och den här scenen när den stora apan sitter uppe på Empire State Building, som det heter, är ju någonting som är ikonisk. Ja, det får man väl verkligen säga också. Det är ju sån här, även om du inte har sett King Kong, alla känner ju till den scenen, helt enkelt. Och det finns en anledning till det. När de gjorde den här filmen då, då började de den här scenen. De hade den visionen att de ville ha världens största apa på världens största byggnad. Och sen skrev de filmen baklänge, så att säga. De skrev den så att man till slut hamnade där. Så de hade slutet först och sen skrev de den successivt bakåt. Alltså den här filmen har ju också fått en hel del uppföljare och storyn är ju känd och så vidare. Men vi har ju valt att ta upp den här filmen från 1933, som trots att den har sina rasistiska sidor och kanske känns ibland när det gäller den typen av saker inte speciellt modern, så har den ändå några ikoniska scener, och jag tycker att det är fantastiskt hur långt de har kommit med tekniken med att skapa illusionen av den här jätteapan. När den här filmen kom var den ju banbrytande teknikmässigt. De har vissa lager i lager scener som det fanns ingen motsvarighet till. De har en stop motion teknik som var banbrytande när den kom. Nu idag då så känns det inte så fräscht, för stop motion har ju inte åldrat bra, den typen av animering. Du ser det bland annat i de här Ewok-filmerna från Star Wars. Riktigt, riktigt kassa, även om man kanske kunde komma undan med det på 70-80-talet. Men man får ju ta det för vad det är. Det är 1933 och då var det ju otroligt snyggt. Ja, alltså sen är det ju, alltså jag använder sig av dubbelkopiering då. Det är ju det var ju någonting som svenskarna var det som utvecklade då det här med trickfilm egentligen. Mari Stiller och Sjöström i sina filmer då. Det här var ju lite senare, men det här är ju ännu längre gången än vad Stiller och Sjöström höll på den tiden. När de vände upp och ner på folk, när folk med sina trickfilmningar och dubbelkopieringar. Och den är ju visuellt slående, speciellt om du har på dig 1933 års glasögon. Och då fanns det ju ingenting som ens kom i närheten av den här. Och King Kong är ju en väldigt stor apa. Han slåss ju mot Tyrannosaurus till exempel och en hel drös andra monster. Och han vinner också såklart. Vi befinner oss ju då på en ö, och här uppenbarligen så bor det Tyrannosaurus och det bor den här jätteapan, och det handlar om kidnappningar hit och dit och så vidare. Men vi behöver kanske inte gå in så fruktansvärt mycket på alla turer innan de kommer till den här USA. Helt enkelt, Faye Ray ska offras då till King Kong utav lokalbefolkningen. Och Faye Ray är där för att de ska spela in en film på den där ön. Och så blir hon sedan kidnappad utav infödingarna. Men King Kong vill inte äta henne, eller
vad han annars brukar göra, utan det blir, ja, vad ska man säga, King Kong blir väl lite småattraherad och kär i Favre, och de har ju lite kemi i filmen ändå, eller vad säger du? Mm-hmm. Ja, och sånt där händer ju ibland. Det är ju, samma tema finns ju i Frankenstein-filmer också och så vidare, men samtidigt likheten med Frankenstein-filmen är ju också då att andra personer då har ju en helt är ju skitskraja. Mm. Precis som även här, så att säga. Ja, men här har han lite mer anledning att vara rädd då. Frankensteins monster är ju mer missförstått. Det är ju liksom, han vill ju ingenting ont innerst inne. King Kong däremot är ju ett djur och agerar därmed som ett djur. Så det är väl kanske inte riktigt samma sak där. Däremot är det lite skillnad. Även om de kommer ut från ungefär samma tid. Jag för mig Dracula kom ut 1930. Den här kom ut 33. Så det är ju helt klart samma era. Universals filmer bygger ju lite mer på stämningsbyggande. Och bygger upp en kuslig stämning. King Kong fokuserar ju lite mer på vad visuellt slående, häpnadsväckande och actionfyllda scener. Så även om det är skräckfilmer från samma tid så är det ändå inte riktigt samma genre, skulle jag vilja säga. Eller vad säger du? Nej, men det ändå finns det ju, det finns både likheter och skillnader och vi har ju sett och likheterna är mera Frankenstein än Dracula tycker jag då, men de är inte speciellt lika ändå, men det är liksom en sån där jätteapa kan ju sätta skräck på publiken naturligtvis och gjorde det på när den filmen kom, och att själva storyn attraherar det har ju, det ser vi ju på alla uppföljningar som har kommit efter detta. Jo, det har kommit en hel drös med uppföljare. Folk får inte nog av King Kong. Det finns en från 70-talet. Peter Jackson gjorde en rätt stabil version av den här filmen. Det finns en Kong Skull Island från 2017 tror jag att den är, som jag för mig var väl OK kanske, något sånt. Ja, den har kommit ut i massvis med versioner och till och med i senaste Space Jam, Space Jam 2 då, så har King Kong en liten cameo liksom, så King Kong finns fortfarande kvar i det kollektiva medvetandet, skulle jag vilja hävda ändå. Mm. Och det bygger ju på den här filmen naturligtvis. Det är ju den som har satt King Kong på kartan. Favres karaktär och karriär, den tog ju, hon blev ju en megakändis efter King Kong då, såklart, för att alla såg ju King Kong när det begav sig. Däremot karriären dog väl lite grann efteråt, eller vad säger du? Ja, jag vet inte om jag har överhuvudtaget sett någon annan film med henne som jag minns alltså, men det kanske du har gjort, men jag har nog inte gjort det. Ja, det är väl ingen minnesvärt i alla fall. Men hon presterar ju så pass bra i den här filmen så att de sjöng om henne i Rocky Horror Picture Show ändå. Så ja, något typ av avtryck kan hon väl lämna till filmhistorien ändå, eller? Ja, och sen har ju karaktären då, en vacker kvinna som skriker. Det har ju dykt upp i många andra filmer också som är skraj, och det handlar ju också om att mans- och kvinnoroller och så vidare. Sen om den här har någon kritisk inställning till de här grejerna, det har jag faktiskt inte tänkt på om det finns. Jag ser det inte åtminstone. Nej, jag tänker inte. Det här är ju en helt opolitisk film, utan det är ju bara underhållning. Ett sätt att försöka skapa spektakulär underhållning. Och det lyckades de ju med. Jag tycker fortfarande det är intressant att kolla på King Kong. Intressant historia. Den är ju
snygg är den väl inte, men det är intressant att se hur effekterna såg ut då och vad som var top of the line då, så att säga. I mitt tycke stop motion har ju inte åldrat speciellt bra, och hela den här filmen bygger ju på stop motion. Och sen har vi ju då den legendariska scenen uppe på Empire State Building. Ja, den har ju verkligen blivit ikonisk. Och det finns ju hur många referenser till den i populärkultur. Så att bara för att liksom kunna känna till dem så bör man väl ha sett den här filmen ändå. Eller vad säger du? Ja, det finns väl ytterligare någon film som utspelar sig i Empire State Building där man... det är sådär, men den här filmen som kanske är mest kända ändå. Som sagt, det finns ju lite olika King Kong. Är det den här man ska se, eller är det uppföljarna man ska ge sig på, eller vad känner du där? Ja, man måste kanske ha sett den här ändå för att förstå karaktären King Kong. Och jag tror att om man sett den här, då kan man ju då välja om man tycker att det är intressant att se uppföljarna som ofta är mycket skickligare gjorda och så vidare. Och tekniken har ju gått framåt väldigt mycket, jag tror att det kan vara bra att titta på den här faktiskt och sett hur tanken var från början. Personligen tycker jag väl att den här originalversionen är ju den bästa. Så är det ju. Det är den som engagerar mig mest i alla fall. Sen den här 70-talsversionen har jag sett. Har dock inga minnesbilder överhuvudtaget från den filmen. Så sannolikt tycker jag väl inte att den var speciellt bra då, för då hade jag ju kommit ihåg den. Sen har du ju Peter Weir Jacksons version till exempel, och den är ju rätt bra ändå. Peter Jackson gör ju ett stabilt hantverk, det ser man ju inte minst i Sagan om ringen trilogin där. Och sen den här Skull Island då från 2017 som jag tror att den kommer ut. Den kan man ju hoppa över. Så känner jag i alla fall. Ja, precis. Och egentligen, om jag ska vara riktigt ärlig, man behöver inte ha sett någon King Kong-film alls. Man kan leva utan det också, skulle jag tro. Men det gör ni som ni vill. Jo, visst är det så. Alltså, men... den är ju underhållande, så är det. Han slåss ju mot en T-Rex. Och det är en lång scen också. Det är en riktigt lång scen. Så de har lagt ner mycket tid och energi på den stop motion-animeringen. Precis. Jag säger så här att det är en filmklassiker ändå. Det går inte att komma ifrån. Så att den passar hos oss. Men sen om det är en bra film eller inte, det får ni bestämma själva. Ja, jag är tveksam. Jag skulle vilja hävda att det är ju en väldigt bra film. Det är det. Och det är en film som har fått stor påverkan på hela skräckfilmsgenren i princip. Det är väldigt svårt att ha en stor bäst och som härjar runt utan att man kommer att tänka på King Kong på något sätt i alla fall. Eller hämta inspiration därifrån. Ja, men då har vi ju sagt det som behöver sägas om den här filmen, tycker jag. Vad tycker du? Ja, men det är väl rimligt. Nu skulle jag vilja tacka för att ni har kollat på denna video. Får ni gärna trycka gilla och dela och prenumerera. Så syns vi kanske någon gång, förslagsvis nästa fredag runt 2 tiden där. Det låter väl bra. Hej då! Ha det gott!